Sådär. Då har jag tagit fram två solpaneler igen. Båda de här två genererar också 20 volt med ett sånt där DC-uttag. Och till de här två solpanelerna så följer det med ett sånt här 12 volts uttag. Och då kan man ju tänka sig att man kanske kan ladda allting med 12 volt genom den här då, genom att plugga in den. Men icke, det går inte. En sån här till exempel. Men när man matar den här med 20 volt, ja, då står den bara och blinkar fel. Det felindikerar. För den klarar inte av det. Utan den här vill ha input mellan 12 och 16 volt. 6 ampere. Så när man ger den 20 så blir det för mycket helt enkelt. Och den här vill ha 10 volt. 500 milliampere. Men den funkar bra på 12 volt. Jag skaffade just den här Power Traveler Falcon 2140 för att de levererar mer än 12 volt för att jag ska kunna ladda saker som kräver 12 volt. Men både Falcon 21 och Falcon 40 levererar 20 volt en sån här sol idag. Så därför måste man ha en konverter på det här sättet. Och just den här har jag skruvat ihop själv då. Så konverten köper man med sladdar och sen så sätter man på de kontakter man vill ha. Det här är en sån här 5,5 mm DC-kontakt där innerpluggen är 2,5 mm. Där får man också kolla upp då vad man ska ha för någonting, om det är 2,1 eller 2,5 mm. Men just det här är 2,5 mm. Falcon 40 har jag kopplat via en 12 volts konverter. Och då ger den exakt 12 volt i utspänning. Och nu kan jag ladda drönarens batterier. Eller radioapparaten på ett säkert sätt. Men tänk på att har du en sån här Power Traveler Falcon 40 eller någon annan solpanel som ger mer än 12 volt, kontrollera att det du ska ladda kan acceptera den spänningen som den ger ut då, eller om du behöver ha en konverter. Det är mitt tips.